Hej. Hej. Hej, det är så här, lite problem med min bil här. Ja. Jo, det låter lite om den när jag kör. Oh, ja, du tänker på det här brum-brum när du trycker på gaspedalen. Ja, det här är lite mer som ett visslande ljud. Bilen visslar? Ja, alltså det låter som att det är som ett visslande ljud liksom från motorn. Ja, det är inte bara någon tjej som visslar på den när du kör förbi, eller? Nej, utan det... Alltså det är väl typ... Ja... Något sånt. Typ. Ja. Vi får titta på det då. Klarar du att köra in själv eller ska jag...? Nej, jag klarar nog det själv faktiskt. Mm, bra. Bra. Duktigt. Ja, tack. När var senast du bytte olja då? Bytte? Alltså du menar fyllde på? Nej, jag menar bytte. När bytte du senast olja? Du vet väl att du måste göra det? Nej. Nej. Men det är ju grejer du kan göra hemma, så att om du har någon flickvän eller så hemma som kan hjälpa dig med bilen.